Hej och varmt välkommen tillbaka till Hudik People. För dig som inte varit här tidigare så består Hudik People av mig, Anders, och min fru Anneli. Ja, folk brukar reta sig på att jag kallar henne för min fru, men hon är faktiskt det, även om vi inte är gifta. Men eftersom att Anneli var gift en gång så förvandlas hon som från ett trollspö, från frökenfors till frufors. Och eftersom jag tog över henne för snart 25 år sedan så är hon ju faktiskt min fru nu. Ja, om ni förstår vad jag menar. Så ett giftermål skulle för min del bara kosta pengar eftersom jag redan har en fru, om ni förstår. Och för de pengarna kan vi istället upptäcka världen. Ja, åter till filmen. Vart var vi? Jo, den här gången drar vi ut med husbilen tillsammans med några vänner som vi har haft med i en film förut. Det var när vi var till Avhållsberget och det var deras premiärtur med sin nya husbil. Så har ni inte sett den filmen så kolla även in den. App, inte nu. Nu kollar vi på den här först. Vi är på väg till Hälsinglands mest fascinerande och mytomspunna plats, Gröntjärn, djupt in i Hälsingeskogarna. Så häng med! Jag själv försöker hänga med den här husbilen, det är Anders som kör framför och han kör ju timmerbil så han är ju verkligen van att köra fort i skogarna. För ackordet ska ju gå ihop och så ska han ju tjäna pengar, snabba pengar. Men ja, jag hänger på där och ni hänger på här. Nu kör vi, eller ja, vi kör. Och ni tittar. Ja, skitsamma. Ni fattar vad jag menar. I en ny SIFO-undersökning så ser man att Hudik People har de intelligentaste följarna i Sverige faktiskt. Så om du inte redan följer oss så kanske det vore smart att göra det. Endast nödsamtal. Får man bara prata på dasset då? Jaha, ja, det var ju mindre bra. Eller inte. Det blir lite... Det är bra när vi inte har mottagning. Ja. Vadå? Endast nödsamtal så. Jag tog ner det där vid Kärna här nu. Kärna. Vad är det där? Kärna. Det har vi nog inte. Nej, och det... Vadå, vart du obekväm? Betala för veden direkt i mobilen. Ja, den här gången såg vi bara en liten mås när vi kom hit. Men när vi var hit när barnen var små så kom det 2 stora örnar och snedde in mitt framför bilen. Det flög så graciöst och sakta men ändå hann man inte upp med kameran och fota. Det flög länge alldeles framför bilen och sen vek det sakta av in i skogen och jag fattade inte att det fick plats mellan träden. En som vet mer om örnar än mig sa att det är ungörnar oftast när det flyger 2. Men då sa jag det kan inte ha varit ungörnar för de här var ju bredare än bilen. Men tydligen så var ungörnarna lika stora om inte större än vuxna. Ja, men då när vi kom fram till Gröntjärn och skulle kliva ur bilen, då vågade inte ungarna kliva ur för det sa att vi har ju korvmackor och de kommer örnarna vilja ta av från oss. Så det var livrädda att örnen skulle ta korven. Så fick vi sitta en stund och förklara för barnen att örnarna var mer rädda än vad vi var. Så till slut så vågade det smyga sig ut ur bilen. Men jäklar vilken häftig upplevelse att få se 2 örnar på så nära håll. Det har alltid varit lågt vatten när vi har varit här. Så ser man ju liksom Olika vad steg. högsta randen är. Just nu är det väldigt lite vatten. Imorgon kan det vara mer vatten. Anneli, tog du med paddan så vi kan titta på någon film ikväll? Ja, de är kompisen. Ja, där är han ja. Ja, hit steg vattnet hösten 2000 då.
En bra bite. Stig upp på kullen. Ja. Här är det in helvete med stigar och vägar och doningar. Det var lite kallt ute. Vi tänkte grilla men vi får nog steka korven inne. Sätta på lite värme då. Jag låter fönstret stå öppet en stund eller? Ja. Ja, nu filmade jag ju men... Jag är helt slut ja. Men vrid några gånger till ska jag öppna den sen ja. Inte korken utan flaskan. Det är för mörkt för att filma Nej, nu. jag får inte tag i vet du. Han är ju nära nu. Ja. Ska jag öppna den? Ja. Ska du filma istället? Nej, jag ska öppna honom. Men jag skulle ha haft någon jävla trasa eller någonting för jag glider ju bara. Annika, kan du lägga ner din telefon? Det ser inte bra ut på filmen här. Nu är det, nu Kommer det. Nu kommer det. Kommer det. Åh! Bra kämpat, Ville. Ja. Lite fakta om Gröntjärn. Det är en liten sjö utanför Bjuråker i Hälsingland strax väster om Hudiksvall. Det är en liten grönskimrande sjö och ser nästan ut som hämtad ur en saga. Och det är inte så konstigt. Det som är så unikt och speciellt med den här sjön det är att den saknar både in- och utlopp. Det här gör att vattennivån kan variera med upp till 14 meter beroende på nederbörd och avdunstning. Vilket faktiskt är svenskt rekord för naturliga sjöar utan tillflöden. Så om du kommer hit olika årstider kan sjön ha helt olika karaktärer. Vattnet är speciellt, eller snarare färgen på det. Sjön är intensiv grön, nästan overklig och det är faktiskt helt naturligt. Även om den just idag inte var märkvärdigt grön. Färgen kommer ifrån att sjön är extremt näringsfattig, så lite liv växer det här. Det klara vattnet gör att det gröna ljuset från skogen runt omkring reflekteras ner i djupet och skapar den magiska gröna färgen. Och vattnet är inte farligt. Intill Gröntjärn ligger den här sjön, Stråsjö Långtjärn. Den har ett inlopp men inget utlopp och det gör att den växer sakta men säkert. Så skogen runt omkring har börjat drunkna och man ser det tydligt när man går runt sjön. Som här, stubbar och gamla träd som sticker upp ur vattnet och som vittnar om hur naturen sakta förändras.
Ja, vännerna vi har med oss heter ju Anders och Annika och jag heter ju Anders och Anneli. Och tillsammans då blir vi A-team. Det har funnits många sägner om Gröntjärn. Vissa säger att sjön är bottenlös. Andra påstår att det bor väsen här. Och visst känns det som man är långt ifrån vardagen när man står här och tittar ut över det spegelblanka vattnet. Ja, nu tittar jag in i kameran istället, men det är för att ni ska kunna titta ut över vattnet. Ja, här ser man ju tydligt att det har gått in en vik ganska ofta. Och det är väl därför träna är ganska grå och döda. By the lake, sunshine smiles, no need for a break. God reflects the sky so blue, laughter flows like morning dew. On the shore a blanket spread, picnic treats and hearts are fed. Swan family glides nearby, wings of love under the sky. Sunny path in God's embrace, nature's beauty every place. Romance blooms where swans do. Här ser man ju tydligt hur vattennivån brukar vara. Sjöarna skapas när inlandsisen drog sig tillbaka. En stor klump död is blev kvar på marken och när det smälter bildas en grop, en så kallad dödisgrop. Ja, här ser man ju tydligt vad grönt vattnet är. Swan family glides nearby, wings of love under the sky. Sunny path in God's embrace, nature's beauty every place. Romance blooms where swans do glide, side by Ja, hittar man mycket svamp på ett ställe så ska man ju inte tipsa. Man tipsar aldrig om ett svampställe, men nu har ju alla sett det här ändå så nu vet ni att här finns det svamp. Kom här! Kom där! Kom, vi ser. Kom, Pippi! Ja, kom! Ja, Mika! Oj, oj, oj! Ja. Och det är därför det heter Gröntjärn. Det är grönt. Vatten. Kollar du nu bara Anders så att inte han äter någonting? Jävligt. Det är en sädesärl. Går ner över vattenkanten. Ja, har man ingen husbil då kan man gärna låna den här stugan istället. Då får vi vara här och elda. Ja.
Det finns ingenting att skriva. Det var fullt. Det var fullbokat. Det gick inte boka någon plats. Nej, precis. Loggan var full. Riktigt fullt. 2018. Där är det utedass då. Ja, skit i det. Ska vara lite på den här. Du behöver målas om här. Vet de har ju varit här annars på en järfälla du. Ja, måste säkert vara här från Tyskland då. Ja. Vad skriver? En bok? Ja. Den är klar idag den här boken. Hon har skrivit gästböckerna. Familj och B och 4 sängar med madrasser. Ja, vi kom hit med goda vänner, parkerade våra husbilar och njöt av stillheten, andades in skogen och lyssnade på tystnaden. Det här är ett perfekt ställe att varva ner på, ta en promenad runt sjön och bara vara. Det är något speciellt att stå här. Det är tyst, grönt och nästan magiskt. Älgarna demonstrerar. Älgarna har fått nog. En mjuk väg måste vara eftersom det är så sunt trampat. Ja, jag tror att det måste ha varit typ han som tränar hästar som var Ja, eget. Där ligger man inte till vägar och bredvid. nej, inte så. Det fanns ju flera dass vid Grönkärn och runt omkring, så jag förstår inte vad de ska med alla potthålen här till. Hudiksvall, där äventyret börjar. I husbilen rullar vi mot stjärnor. Semesterdrömmar, vi följer dem alla. Husbilarvägen är vår vän, vi kör mot solnedgång igen och igen. God mat med vinet i glasen, vi skålar. Hudik people, vi kampar med stil. Husbilsresor, äventyr i varje mil under stjärnorna. Vi skrattar och sjunger, gott vin i glasen, hjärtat fullt av längtan. Hjärtat fullt av längtan. Husbilen rullar på gröna ängar. Vi utforskar platser, nya och gamla. Hudik people, vi är som en familj. Med fjordor vid vår sida, vi är fria. Husbilarvägen är vår vän, vi kör mot solnedgång igen och igen. God mat med vinet i glasen, vi skålar. Hudik people, vi kampar med stil. Husbilsresor, äventyr i varje mil under stjärnorna. Vi skrattar och sjunger, gott vin i handen, hjärtat fullt av längtan. Hjärtat fullt av längtan. Hudik people, vi delar våra tips om platser att campa och mat som smakar gott. Vi tar oss fram med
med hjärtat som kompass. Hudik people, vi är äventyrslustna helt klart. Hudik people, vi kampar med stil. Husbil ses vår äventyr i varje mil under stjärnorna. Vi skrattar och sjunger, gott vin i glasen, hjärtat fullt av längtan. Hudik people, vår kanal är vår glädje. Husbilar, semester, vi lever vår dröm. Med god mat och vin, vi skapar minnen. Hudik people, tillsammans är vi ett team. Hjärtat fullt av längtan. Hudik people, vår kanal är vår glädje. Ja, nästa gång du är i trakterna kring Hudiksvall får du inte missa Gröntjärn. Det är verkligen ett smultronställe som sticker ut. En plats som påminner oss om hur häftigt och levande naturen är. Ett perfekt ställe för dig som reser med husbil och vill upptäcka något unikt. Glöm inte att trycka på gilla, prenumerera, slå på klockan och häng med oss på fler husbilsäventyr här på Hudik People. Puss och kram! Ja, efter den här vägen ligger en badplats någonstans. För när vi åkte motorcyklar förut så kom Anneli och körde över en solkrämstub som låg mitt på vägen. Och det sprutade ut allt kräm på mig som låg bakom. Så hela hjälmen och visir och motorcykeln var alldeles vit och luktade solkräm. Det luktar gott faktiskt. Det var lite kokos. Ja.